Då har vi monterat 4 nya extra ljus på Land Rovern. Den här gången är det en blandning. Det är inte bara 9 tums runda eller 9 tums kvadratiska, utan det är LED-ramper. Och det är lite specialkonstruktioner med, där du kan variera färgtemperatur och så vidare. Det här är Land Rovers halvljus. Här kommer Land Rovers helljus. Sen slår vi på den här som heter, som är en böjd OptiBeam Super Captain Dual. Alltså det är tvåradig böjd OptiBeam Super Captain. Den ger väldigt mycket ljus. Och jag skulle vilja säga att OptiBeam har lyckats ganska bra med att avgränsa ljuset här. Jag tycker själv att den ger lite väl mycket ljus på vägbanan precis framför bilen. Det hade jag gärna sluppit. Men i övrigt är den bra, och det här påverkas ju också lite grann av hur högt den sitter. Nu sitter den i fronten på Land Rover och den sitter 50 cm över marken. Så sitter den på en lastbil till exempel, så får man ju den här vita reflexen längre fram. Vad säger du, Pelle? Ja, ja, jag håller med dig, Stefan, fullständigt. Det är väldigt bra. Jag tycker man har en väldigt bra längd i ljuset samtidigt som man har bredden. Jag tycker bredden träffar väldigt bra, alltså ja. Dikesrenen här, om vi tänker vilt och så. Ja, absolut. Här är det kanon. Då sätter vi den mot vår referens, Leiser Linear 24 Elite. Den ser ut sådär. Ja. Det är ett varmare ljus och vi har inte så mycket ljus på marken. Nej, det stämmer ju. Och det beror på var man är och kör. Tycker jag, med vad man har för ljus. Det här är ett väldigt bra ljus, och det andra vi hade, det var ju... Vi kan växa tillbaka här. Ja, så ju då OptiBeam Super Captain böjd ut. Ja, och den är ju mer intensiv på något sätt. Detaljrik och intensiv, men den här är mer vilsam, tycker jag. Särskilt om det är mycket reflexer och så. Ja då, det håller jag fullständigt med om. Så tar vi ett litet byte här och gör så där. Det där är då Leiser Triple R 1250. Och det är den som har möjlighet att påverka färgtemperaturen. Nu är den ju tillsammans med bilens helljus. Men vill jag ha lite gulare ljus, så gör vi sådär. Ja, det är ju fantastiskt. Det är ju ett bra ljus, tycker jag. Man har ju längd i det också. Där, precis. Så att det är ett väldigt vilsamt ljus, om jag säger så. Det är bra ljus från en enda strålkastare. Vi gör ju de här testerna med bara en strålkastare. Så den som är proffsig och vill ha många strålkastare på bilen kan ju lätt föreställa sig hur det ser ut med fler strålkastare. Ja. Men det här är också ett bra ljus ur en jägares synpunkt till exempel. Ja, absolut. Det är kanon. För det är en detaljrikedom man ser. Mm. Och en viss vilsamhet. Och skulle man tycka då att du kör bland mycket vita och blå reflexskyltar som på motorväg, så kan du släcka ner det vita ljuset och bara det gula. Ja, så här. Då försvinner lite av detaljrikedomen i bilden, men det är ju fortfarande väldigt bra. Precis. Om vi då jämför den med Leiser Linear 24, så ser den ut så. Den är inte alls lika varm, men det är ändå varmt jämfört med många andra strålkastare. Ja. Och slutligen så har vi Siberia X 9 tum. En fräck åttakantig strålkastare. Den är inte rund, den är inte fyrkantig, den är åttakantig, men den är i storlek som en 9 tums rund strålkastare. Ja, och den ger ju ett långt ljus, kan man säga. Jag tyckte det är nästan lite spott. Precis. Över den. Så här är den ju lite mer för landsväg eller till och med motorväg. Du har bra räckvidd, men du har inte riktigt lika mycket ljus framme i dikesrena som till exempel OptiBeam strålkastaren som gör så här. Nej, det här är ju fantastiskt när man kör småvägar som man gör i Småland. Precis. Ja. Vi byter tillbaka till den Siberia 9 tum X. Det är den som du kan byta linser på. Du kan sätta en vidvinkellins som ger mer ljus. Och du kan sätta en varmljus gul lins på den och få ett varmare ljus. Så det här är en väldigt flexibel strålkastare. Väldigt smart konstruktion från stand, skulle jag säga. Ja. Nu. Och då ser vi hur ljusbilden ändras av en sån enkel sak som att du sätter en liten plastlins framför den andra. Det är snabbt monterat, snabbt att ta bort, och den skyddar strålkastaren. Plötsligt har vi mycket, mycket mer bredd på ljuset.
Och det är en ganska bra ljusbild som lyser upp dikesrenarna betydligt närmare. Sen ska vi byta till snö och dimma, alltså ett gulare ljus, varmare ljus. Varsågod Pelle. Och det är en poäng, de här gula belysningarna säljer man mycket till exempelvis Norge och Island, där det är, kan vara väldigt tätt snöfall. Jag har själv kört Narvikrundan i tätt snöstorm och det är betydligt mer vilsamt med det här lite varmare gula ljuset på när det är snöfall, tätt snöfall.